Ja, god morgon. Gunnar Elius heter jag, ordförande i Författarförbundet. Snart inne på mitt fjärde år. Bor här i Uppsala sedan 2 år tillbaka, uppe på Överslottsgatan, så det var en ganska kort promenad. Jag är jätteglad över den här typen av evenemang. Väldigt kul att vara inbjuden och komma hit och prata lite. Tänkte säga några ord om Författarförbundet först. Även säga att jag har fått en kvart 20 minuter i det här programmet, så att kör på lite grann. Om ni har några frågor så är det bara räcka upp handen under tiden, så tar vi det därifrån helt enkelt. Så det är bara att avbryta, jag tycker om att bli avbryten. Författarförbundet, vi har funnits sedan slutet av 1800-talet, 1897. Är någon som vet vem vår första ordförande var? Det var Heidenstam, Werner von Heidenstam. Så att, vi har funnits länge, vi är en anrik organisation. Och under de här åren som vi har funnits så har ju författarrollen, vad en författare är, vad en översättare är, vad en bok är, vad bokbranschen är för någonting, vad professionalitet är, vad litteratur är. Alltså, det har ju hänt enormt mycket under 1900-talet och det händer mycket nu också, bara de senaste åren. Så att, författarrollen och förändras hela tiden, vad en bok är förändras hela tiden, och därför är det väldigt viktigt att vi hela tiden är öppna för de här förändringarna. Annars skulle vi ganska snabbt bli obsoleta om vi försökte cementera och konservera begrepp sådär. Så som det ser ut för oss idag så fick vi för några veckor sedan våran 3000 medlem. Så att vi är större än någonsin. På för 30-40 år sedan så var vi ganska många färre. Det är också en del av den här utvecklingen då, att det är fler och fler som skriver helt enkelt. Och vi organiserar alla som skriver skönlitterärt. Fackförfattare, skönlitterära författare, barn- och ungdomsförfattare och även skönlitterära översättare då. Och vi gick ihop på 70-talet, innan var det 4 olika föreningar. I Norge till exempel har man fortfarande en översättarförening, en fackförfattarförening, en skönlitterär författarförbund. Men det som ger oss styrka är ju i Sverige att vi alla som skriver skönlitterärt har gått ihop. Och vi gör saker tillsammans som vi inte klarar av att göra ensamma. Det är ju grunden för all facklig verksamhet. Vi har vårt kansli på Drottninggatan 88 i Stockholm. Tyngdpunkten som Författarförbundet har, det är ju att arbeta för författare och översätta rättigheter, yttrandefrihet, upphovsrätten är central. Och jag kom in i det här för några år sedan, ganska grön, yngsta ordförande någonsin i Författarförbundets historia. Vi har en ganska hög medelålder, så det fanns en stor vilja från min sida då att föryngra förbundet på olika sätt, men samtidigt ta vara på all den kunskap och all den tradition som vi har. Och det är också någonstans där bokbranschen är idag. Att på gott och ont så är ju bokbranschen väldigt trög. Det är väldigt... Vi står inför... Alltså, många olika kulturyttringar har ju stått inför en förvandling. Alltså, hur vi lyssnar på musik. Hur ni som sitter här lyssnade på musik för 40 år sedan skiljer sig säkert... hur ni lyssnade på musik för 20 år sedan. Och det skiljer sig säkert... på hur ni lyssnade på musik för 5 år sedan eller 1 år sedan. Alltså det förändras ju. Det är någonting. Det har varit en stor digital omvandling. På samma sätt är det med tidningsbranschen också. Att där är det också en övergång till det digitala. Och bokbranschen är trög. Som sagt, på gott och ont. Och det gör ju att vi står kanske inför vissa förändringar nu som andra kulturformer och medieformer har gått igenom tidigare. Och vad har hänt? Jo, men det blir väldigt lätt så när man tänker på betalningsviljan sådär, att för att ha en, liksom en LP-skiva eller en CD-skiva eller ett fysiskt föremål i handen, en papperstidning, alltså det har man ju, betalningsviljan hos mig i alla fall är starkare där än om jag läser någonting på internet. Och där är det ju lite så att mycket av de konflikterna som finns idag inom bokbranschen, alltså de utmaningar som biblioteken står inför, de utmaningar som förlagen står inför, de hänger ihop med det här att man helt enkelt försöker hitta nya lösningar, nya betalningsmodeller
för böcker, fast man lägger ner väldigt mycket pengar och energi på det, fast än så länge säljer man väldigt, det finns ingen fungerande kommersiell marknad än så länge. Och från ett författarperspektiv kan vi säga att i förhållande till allt prat om e-böcker och det digitala och sådär, så är det någon som vet ungefär hur stor andel av de böckerna som säljs i Sverige som är e-böcker, elektroniska böcker? 2%, 1,5, 2,5. Ja precis, det är ungefär några procent helt enkelt, 1 eller några procent. Mm. Det är, så att när vi ser på våra avräkningar, då ser vi väldigt mycket prat om det här. Och då undrar vi liksom, hur hänger det här ihop med att 98% av det som vi fortfarande tjänar kommer från de tryckta böckerna. Så att det är fortfarande en obalans där, att man försöker skapa på massa olika sätt en digital marknad. Men läsarna har inte riktigt hängt med. Och det ställer ju till massa friktion så att säga. För bibliotek, alltså det litterära systemet, det kan vara viktigt att säga också, att i de här frågorna, vi försöker hela tiden ha ett övergripande synsätt där man ser att hela det litterära ekosystemet ska fungera. Och med tyngdpunkt då självklart på att vi författare och översättare fortfarande ska ha råd att skriva våra böcker. För att oavsett i vilket format som ni köper en bok eller läser en bok, om ni lånar en bok som är digital eller en pappersbok, vad ni än läser, så kommer det fortfarande vara så att det har tagit samma tid för oss författare att skriva boken. Alltså det är fortfarande kanske 10 år för oss att skriva en bok, eller 3 år, eller ett halvår, eller 1 år. Och vi tror ju på det, att det ska finnas fortsatt möjlighet för författare att ha tid och råd att skriva böcker, så att vi kan värna bredden och kvaliteten i litteraturen. Så det är lite grann av grunden då, innan vi går in på Amazon och så vidare. Sen kan man säga att författarna finns ju här, berättelserna finns ju här, och sen finns ju läsarna här. Men vad som händer emellan, det är där mycket håller på att förändras. Och det är därför till exempel biblioteksföreningen och förläggarföreningen, biblioteken och förlagen, har legat lite i luven på varandra. För att man är ju rädd för att man vill ha en stark position framöver helt enkelt. Så där är mycket som pågår. Vi vill ju ha, som det ser ut idag, biblioteken är ju författarnas bästa vänner. Så de är de bästa litteraturförmedlarna, de får en enormt viktig demokratisk funktion. Finns över hela landet. Alltså, det är ju en litterär infrastruktur som lägger grunden i princip för hela läsandet. Det är ju jätteviktigt, men samtidigt så måste det också finnas en fungerande kommersiell marknad. Vi är ju inne här i en bokhandel. Vi tror ju också på att det ska finnas fungerande bokhandlare, att det ska finnas en fungerande kommersiell sida. Och just där idag så ser det ut så att det finns ingen kommersiell marknad för e-böcker än så länge. Den är väldigt, väldigt liten. Om man då är ett förlag och liksom lägger in massa pengar där, så efter ett tag så börjar man känna sig ganska orolig över att vi måste få någonting tillbaka. Så man ser ju över sina framtida affärsmodeller. Och det gör ju biblioteken också. Men än så länge, när det inte finns någon fungerande marknad, så blir ju priserna lite... Då blir inte de... Det blir väldigt... Hur ska man säga? Det blir svårt att sätta ett pris på en vara som inte har någon marknad. Då handlar det väldigt mycket om förväntningar och hur förhåller sig den här boken till en tryckt bok. Och sådär. Är den värd mer än en pocket? Eller vad är det för någon produkt egentligen? Och vad kostar det och sådär? Så det är där mycket av där utmaningarna finns helt enkelt. Och då kan vi se Amazon till exempel. För det första så händer ju saker väldigt fort. Alltså för några år sedan kanske man trodde att, eller bara för något år sedan, att de flesta böckerna skulle säljas en och en. Att det fortfarande skulle vara så i det digitala, att man säljer en bok i taget. Men det finns ju en väldigt stor formatupplösning också. Nu är det många sådana här streamingmodeller som kommer där man säljer stora bulkar av böcker. Alltså hela enorma, flera tusentals titlar, backlist och massa nyheter och sådär. Så kan man få det kanske för 99 kronor i månaden så där. Och de här affärsmodellerna, för det första kan man ju säga att det som är positivt med de gamla förlagen, det är ju att de har en litterär tradition. Alltså de har ju självklart alltid haft en kommersiell grund för sitt arbete, men det finns ju ändå det här, de har en stark tradition av författarvård, att ta fram kvalitet, och ni känner till det här med gungor och karuseller. Och där har ju blivit lite
uppluckrat. Men de här nya affärsmodellerna, de kommer väldigt ofta från ett rent kommersiellt håll då. Och man kan säga att de flesta affärsmodellerna bygger också på att det ska, för att det ska, man ska få någon vinst, så ska det funka i väldigt, väldigt stor skala. Och det där gör ju att ett litet språkområde som är svenska är ganska sårbart. Alltså vi vill ju också värna det svenska språket och den svenska litteraturen. Och där kan man säga att både Amazon och andra nya återförsäljare då, de kanske de använder så att säga författarna som riskkapital, kan man säga. För det är våra ersättningar som är i princip obefintliga eller väldigt låga. Och jag vet inte hur lång tid det har gått här. Amazon är ju den absolut största aktören, kan man säga. I USA är de ju, ja, det är i princip de som finns nu. Där kan man säga att det sättet som de har blivit så stora på är, alltså, det är att de har dumpat priser på böcker i princip. Och de ser boken som vilken vara som helst. Och för oss är det alltid väldigt viktigt att se att boken har en att den är både en vara på en marknad och en kulturbärare. Alltså missar man det perspektivet så missar man vad boken är för någonting. Och där kan man säga att Amazon har väldigt, de ser det som vilken vara som helst. Anledningen till att de började satsa på böcker överhuvudtaget var att det är perfekt att sälja över nätet. Alltså, det är mycket svårare att sälja frukt eller kläder eller vad som helst. Alltså en bok, det är väldigt lätt att paketera. Ni förstår själva, det har massa fördelar sådär. Och sen menar, de säljer ju inte bara böcker, de säljer ju allting nu. Men de har dumpat priserna helt enkelt och har fått igång en marknad då. Och så har de också sålt elektroniska, alltså läsplattor till, och det är väl det de har tjänat pengar på. Och så har de samtidigt raderat ut alla andra konkurrenter. Och anledningen till att vi tog kontakt med USA, med Authors Guild där, som är, de har 9000 medlemmar. De har sitt huvudkontor i New York. Jag var där på årsmöte nu i januari, och då bestämde vi att vi skriver någonting tillsammans. För då hade det just också varit en konflikt mellan en väldigt stor förlagskedja, fransk förlagskedja Hachette och Amazon då. Och man kan se på Amazon att de använder väldigt, väldigt ofta sin storlek för att få som de vill. När de hade en tvist med Hachette till exempel, så stängde de av alla möjligheterna att söka på deras Hachettes författares titlar. Så att då var det i princip en hel boksäsong där Hachettes författare inte kunde sälja några böcker. Sen har de också, de använde sin styrka till massa andra saker. Ett tag så försvann alla böcker som är HBTQ-inriktning och sådär. Så att om man sökte på gay eller något sånt där, då kommer de enda titlarna kom upp ett tag var liksom How to Cure Yourself liksom. Så att de har ju, det finns ju en väldigt stark demokratisk fråga där också. Sen så, ja, det finns bara en sån här stor aktör. Det blir väldigt problematiskt. Och förlagen i USA, de var väldigt positiva till en början. För att precis som här i Sverige så vill man ju kickstarta igång någonting så att man får tillbaka någonting på alla de här satsningarna man har gjort. Men sen så visade det sig liksom att på lång sikt så skjuter man sig själva i foten. Och vi vet ju inte exakt hur det kommer att gå i Sverige. Det finns ju, alltså det kan ju, alla som uttalar sig med liksom exakt säkerhet om hur det kommer att bli i framtiden, där är vi lite grann såhär, ja, men i framtiden kommer alla ha en egen helikopter, eller i framtiden kommer det se ut så. Så vi får ju följa det, men sanningen är att ingen riktigt vet hur det kommer se ut. Men vi kan ju ta utvecklingen i USA som ett exempel, och därför tänkte vi att innan de kommer in i Sverige, de har ju skrivit avtal med bokrondellen, de har precis gjort intåg i Norge nu också. Så att man kan vara lite proaktiv, och det har vi försökt vara då genom att helt enkelt, vi skrev en artikel i DN Debatt där vi upplyste, vi riktade oss mot regeringen, mot staten, mot kulturdepartementet, mot andra förlag, och visade så här, om man har ett författarperspektiv och ett perspektiv på boken som en kulturbärare också, och vill värna bredden och kvaliteten och möjligheten till att vara yrkesverksam författare, då finns det väldigt många saker som kan vara problematiska här. Så det är ungefär där vi är. Hade du någon fråga? Ja, även inom marknadssystem finns broms till monopol.
det finns antimonopollagar. Varför inte tillämpas till en sån? Alltså de är redan så konkurrenslagar. Alltså vi har ju till exempel försökt att vi har ju samma det kallas ju för vertikal integration så där att när någon aktör är så pass stor så ser man till att lägga alla leden i kedjan under sig så att frågan om konkurrens och kvalitet blir så att säga oviktig. För att om Bonniers har till exempel Bonniers eller Norstedts då, om de har Adlibris, de har massa olika led i kedjan helt enkelt, så gör ju det att de kan ju pumpa ut hela tiden vad de vill. Och där är ju konkurrenslagstiftningen är väldigt trubbig, för att då ligger man hela tiden steget efter. För då ser man, de här blir för stora, kan ni kolla på dem? Och sen så är det väldigt sällan som någonting händer där, så att det är svårt. Alltså, vi tänker ju också på, alltså, i många europeiska länder har de fasta bokpriser. Som till exempel i Frankrike och Tyskland. Det har ju länge varit en ganska död fråga, men det är någonting som vi också har intresserat oss för. För vi vill ju se till att värna bokens värde. Vi har ju haft en kampanj som heter ordet är fritt men inte gratis. Alltså att vi verkligen vill se till att vi inte säljer ut oss för billigt. Så vi ser över liksom olika strategier då. Men det viktigaste är ju att vi verkligen flytta fram våra positioner när det gäller avtal och att vi hela tiden får vara med i bordet. Där? Ja. Jag tänkte, Amazon, är de förläggare på något sätt? Eller tar de bara in? Ja, men alltså de håller ju på. Alltså, en stor del av Amazons verksamhet är ju också att de gör det väldigt lätt för självpublicerare, alltså egenpublicerare. Och där, det är också en stor förändring i bokbranschen att vi har till exempel haft två kurser nu på Författarförbundet för de som publicerar sig själva. Och de är smockfulla. Och det blir väldigt mycket lättare av tekniska skäl och sådär att få ut en bok och så. Om man ger ut den själv och satsar sina egna pengar. Och där har Amazon, där är de väldigt starka. Så att säga. Och sen håller de också på med, de ska ha mer förläggarverksamhet, de håller också på och gör tv-serier, de har börjat starta fysiska bokhandlar nu också i USA, så att de kommer nog göra allting. hade de någon där? Nej, jag hade en fråga. Det är som jag hör att det kommer att bli massa med negativa. Med Amazon, men vad är det som är positivt för författare? Precis. Eller hur ska till exempel ett företag som Adlibris just hela affärsmodell de har nu så att alla som jobbar inom branschen i hela kedjan kan få någonting från det, någonting positivt? Nej, men alltså, vi har ju väldigt starka aktörer inom alltså som Adlibris och Bokus och sådär, men fortfarande så att där är ju svårt att veta hur det kommer bli om Amazon kommer in. Så med priserna där är ju redan mycket lägre än i den fysiska boken. Ja, 2 minuter kvar. Men alltså vi måste ju hela tiden också vara precis som det som är mer positivt, att vi är ju för nya sätt för boken att komma ut och nå läsarna, och jag menar, olika sätt att publicera sig på, olika sätt för de offentliga det är lite där offentligheten att finnas till på. Det var så som jag började med att säga, att om vi inte hela tiden anpassar oss till förändringar så kommer det blir problematiskt. Men det som är positivt med Amazon det är att alltså i USA så har de författarna, alltså de som publicerar sig själva, de är väldigt positiva till Amazon, medan många av de som har ett traditionellt förlag i ryggen är väldigt negativa. Så att de som har vunnit på det är alltså, och det kan man säga att de har vunnit på det på kort sikt, men det har också visat sig att på lång sikt så kommer de också få problem. Men de har tyckt att det är väldigt mycket mer positivt, för att det går väldigt mycket lättare på massa olika sätt, och man kan så att säga på samma villkor som en stor författare få marknadsföra sin bok på Amazon då. Men där i USA också, då har det blivit en fight mellan de som publicerar sig själva och de som har ett förlag. Och alltså, det har blivit ganska illa däremellan. Och det vill vi också verkligen se till här i Sverige, att vi,
att vi, det var också som jag pratade om, att vi har ju alla författare tillsammans. Och vi vill, till, liksom, till varje pris vill vi inte ha någon splittring i vårt författarkollektiv. För att nu när det är så många nya utmaningar måste vi verkligen se till också att stå enade. Så vi jobbar ju både för de som publicerar sig själva och de som har ett traditionellt förlag i ryggen. Och det är väldigt olika utmaningar. Men jag tänkte i alla fall i USA så är det så att även förlagen plockar upp författarskap som verkar, så att säga, intressanta för läsaren. Kanske inte från Amazon, men från andra såna här självpubliceringssajter. Och det finns ju flera såna här bästsäljare som har börjat på det. Precis. Som är, jo, men det är jättevanligt. Alltså, det håller på också att ske en uppluckring där i förlags... Alltså Bonniers håller också på med en stor självpubliceringstjänst. Mm. Så att där, vad traditionella förlag gör, det håller också på att luckras upp lite grann. Så man fiskar brett. Man fiskar brett, precis. Mm. Det är ungefär som att man har de här stora liksom, guldvaskar. Det kommer väldigt mycket sand och sen så finns det något lite korn där. Som 50 Shades of Grey till exempel, kan tjäna miljoner på det. Men det är ju liksom inte där kvalitetslitteraturen kommer, utan det är ju... Det är en annan litteratur, men vi värnar ju all typ av alltså, litteratur också. Vi vill ju se en bredd i utgivning så här. Ja, en sista. Nu tror jag att jag har gått över tiden här. Amazon, det är specifikt. Just nu diskuteras EU och USA, den free trade. Ja, precis. Som är större för Sveriges författarförbund. Har vi sett någonting? Nej, vi följer det, men vi är nog ganska skeptiska till det. Men vi har inte publicerat någonting i den frågan. Det skulle vara intressant. Men vi jobbar med det på EU-nivå. Vi har European Writers Council när vi träffas i Bryssel, alla författarförbundsföreningar i Sverige. Då är den frågan självklart väldigt central. Det finns ju vissa frågor som när de väl kommer till Sverige så är det alldeles för sent, så man måste driva dem från Bryssel. Så vi har ett kansli i Bryssel som driver sådana här frågor. Men vi har inte uttalat oss från Sveriges plats. Tack så jättemycket för att jag fick prata med dig.